dead. Don't you dare say yes. Okej, ska vi ha något så här söta intro nu? Mat här. Eller så här lite orange. Ja. Så. Hej och välkomna till dagens video. Idag ska vi göra en liten vem av oss har. En liten tävling alltså. Ja men precis, jag har inte sett faktiskt någon annan som har gjort det, utan det var en liten idé jag fick. Om man slår ihop några andra som redan finns, så fick jag det här. Och då går det alltså ut på alltså att vi kommer att ge er påståenden. Mm, om oss. Om oss. Och det är någon utav oss som har gjort det här. Precis. Så då vill vi så här, innan vi avslöjar, vi kommer säga påståendet, vänta några sekunder. Och under de sekunderna så vill vi att ni gissar för er själva. Precis, så det blir en liten tävling. Ja, precis. Ni kan väl kommentera nedan hur många rätt ni hade. Ja, men exakt. Håll koll på hur många rätt ni fick. Så kommenterar ni det här nedanför sen efter videon. Då kör vi. Vem av oss har bott och jobbat i Nordnorge? Ska jag säga? Då avslöjar vi. Det är faktiskt... Det är jag! Sofia. Ja. Jag... jobbade på en liten ö som heter Vega där uppe, som hotell och servitris, typ. Inte som valrossmördare då? Nej, jag tackade nej till det jobbet. Tönt. Första påståendet alltså, Sofia. Nummer 2. Mm. Vem av oss har bajsat på sig 3 gånger i vuxen ålder? Who could it be? Who could it be? Ja, det var ju alltså jag då. Och då är inte det var som helst, utan det är en liten twist om det här. Jag säger att det är 2 gånger som jag bajsar på mig, och Sofia säger att det är 3. Det är 3. Hur många den är, så har alla hänt i våran säng under sömn. Precis. Och det är lite därför jag vill köpa en ny säng. Patetiskt. Så det var Emil på nummer 2. Precis. Vem av oss har haft en fästing på intima delar? Den är äcklig. Yucky ducky. Ja. Och svaret är... Emil! Ja! Ja! Jag har haft den först i ljumsken 1 eller 2 gånger, jag kommer faktiskt inte riktigt ihåg. Men den värsta var när jag upptäckte det och den satt en på pungen. Alltså det är så äckligt. Alltså på pungen vill han ha mig. Inte då. Så nummer 3 var Emil igen. Så nummer 4. Vem av oss har inte fått igång bilen på grund av att vi inte har tryckt ner kopplingen? Och du ringde och hon ringde och frågade mig efter hjälp. Ja. Jag får inte igång den. Ja. Det var alltså en manuell bil och då måste man ha en nedtryck. Man måste ju koppla ner kopplingen, man ska kunna växla. Eller liksom, ja, men dra i en växel. Och så trodde jag att jag gjorde det. Men det gjorde jag inte. Nej, du tryckte ner bromsen. Jag tryckte ner bromsen. Vi går vidare för att minska på dina pinsamheter. Vem av oss har vaknat upp på en garageuppfart? Vem tror du? Vem kan det vara? Svårt att säga. Jo, det var ju jag. Så jag var... Jag vet, I blew your mind there, men det var faktiskt inte Sofia. Nej, det var en väldigt blöt utekväll. En väldigt trött Emil. Då jag hade väl ungefär 400 meter kvar till lägenheten. Men där hade jag tydligen inte orkat gått på natten, så jag la mig i ett litet villaområde istället och sov gott. Ska jag tillägga, det här får jag reda på telefon, för det här är när jag är i Norge. Ja, det här är när du är i Nordnorge. Det känns tryggt att ha dig hemma. Ja, nej, men det var...
Det var väldigt kallt bara, annars var det lugnt. Vem av oss drog igång ett altanbygge förra sommaren? Och ping! Det var jag. Japp. Du fick nog. Jag fick nog. Vi hade en liten plätt på gården. Alltså en liten, jätteliten fyrkant. Som gubben innan hade byggt. Mm. Helt värdelös. Inte någon mysig ansikte på. Nej. Så vi satt ju typ aldrig ute för att det var inget mysigt. Och jag sa att jag hade alldeles för mycket. Så att jag skulle inte hinna. Precis. Så då började jag gräva för plintar. För hand. Sen insåg jag att det här kommer inte gå. Så då fick jag lov att ringa någon som kom och grävde åt oss. Mm. Och sen så var det igång och sen kunde inte du låta bli. För du sa till mig att då får du bygga den. Ja, sa jag då. Ja, men jag vet väl vad som händer om du ska göra det själv. Du är jätteduktig och vi gjorde allting tillsammans. Ja, det gjorde vi. Ja. Så, men själv? Nej. Nej, not so much. Vem av oss har gått väktarutbildning? Den är också lite klurig. Den är klurig. Mm. Vi har alltså musik på i bakgrunden. Ja. Lite lätt sådär så ni förstår varför vi sitter här och ser ut som två turpar. Jo, då är det alltså... Ja. Är du som har gått väktarutbildning? Ja, det är det. Jag fick ett jobb som receptionist, har vi vet, här i stan. Och då behöver man ha väktarutbildning. Ja. Så det gick det. Mm. Men, for the record, du har inte behövt brotta ner någon som skulle göra olaglig intrång. Nej, det var en med turban som vi var lite osäkra på en gång. Jag slapp den. Du behövde inte gå dropkick honom i nacken. Nej. Vad bra. Han hade kamera också. Det var inte bara turbanen, det var kameran. Nej. Men han hade en kamera och fick inte ha kameran inne på området, så därför. Nej, man får inte ha turban. Det lät väldigt elakt. Ja, det lät jätteelakt. Man får ha turban, men man får inte ha kameran inne på området. Det är där reglerna. Ja. Vem av oss råkade beställa in en hel plåt med chicken fried rice när vi var i Thailand? Du vet, de hör inte musiken i bakgrunden som vi dansat. Jo, det var jag igen. Men det var faktiskt så här, det var väldigt sällan som jag blev mätt på maten när vi var där. Så jag brukade slafsa i mig både ditt och av Elin och av Tobbe som det råkade vara någonting kvar på hans. Så tänkte jag så här, kom fram till restaurang, det fick man välja storleken på sin fried rice. Tänkte jag, då tar jag en large. Det är perfekt, då lägger man på några skedar extra. Så hade beställt det, jag beställde först, då var servitrisen på väg därifrån. Ja. Ni bara, nej men ursäkta, vi måste också beställa. Hon fattar ingenting, hon bara, ja okej då. Så kom hon ut, först ut med era tre rätter. Och sen bara, nu ska vi se hur stor min är. Vad kom hon? Alltså det var en hel jävla... Det var en hel plåt. Det var en rågad plåt. Det var ju mycket. Jag orkade faktiskt inte äta upp den, men det var nära. Ja. Det var faktiskt ganska nära. Ja, det var det. Det är gott med fried rice. Det är väldigt gott. Det var fram tills den dagen i alla fall. Ja, precis. Vem av oss har velat bli kock? Lite klurig. Ja. It's a clurry dury. De andra har varit rätt lätta egentligen. Har de? Ja. Det kanske de har. Då är alltså svaret... jag! Faktiskt. Och det är rätt roligt, det finns en liten så här kul anekdot på det här. Vi var nere, när de så invigde Öresundsbron, så hade de en så här stor typ mässa där omkring. Ja, 2000 var det. Ja. Så jag var 9. Och då hade de så här, de hade tagit dit en riktig jävla militärhelikopter där. Fullt med militär i sina utrustningar och sen en liten kille och så där. Jag alltså. Och sen hade de visat runt, ja, vart det så här, missilerna sitter, vart man sitter i cockpiten och sådär. Sen kommer, ja, vad vill du bli när du blir stor nu då? Jag vill bli kock! Sa jag stolt till militären som trodde att han hade övertygat mig. Men icke! Sista frågan va? Sista! Mm. Vem av oss har firat Englands drottnings födelsedag? På lite närmare håll kan man väl säga.
Ja, inte bara hemma i vardagsrummet. Nej, precis. Men brittisk flagga. Mm. Åh, nej! Det var du! Det var jag, igen. Ja. Jag var upp här i London. Får jag en liten så här long story short. Ja. Jag var upp här i London och pappan som i familjen, han var officer rätt så högt rankad i Englands armé. Och fick då typ, de har ju en parad varje år för drottningen. Så han fick biljetter till det. Så man gav till mig och min kompis. Så där stod du med en brittisk flagga. Så där stod jag med en brittisk flagga och kollade på lilla drottningen och hon kom och åkade sin, i sin kärra. Ford Escort. Ja. Så var det. Ja. Så jag hoppas ni höll reda på hur många rätt ni fick nu. Så kommentera dem jättegärna här nedanför. Och tyckte ni att några av de här grejerna verkade väldigt intressanta och ni vill höra den lite längre versionen utav de här små storytimerna ni fick här. Så kommentera det här nere också. Så vet vi, kan vi slänga in en liten storytime på det också. Om och inte... glöm inte att tömma upp klippet. Om tycker det bra? Ja! Ja! Så om inte annat så syns vi. Mm. I nästa video. Ha det bra! Hejdå! Hejdå! Det var så jävla svårt. Jag kollar i den där. Jag kollar faktiskt ingenting. Vi kan ju dock ställa bort den när vi vet att den är bra. Ja, det kan vi göra.